Hej, Per Schlingman här. Den 20 maj så kommer jag till min gamla hemstad Borås och Textile Day and Fashion Night. Jag ser otroligt mycket fram emot det. Jag ser fram emot att träffa alla er. Jag ser fram emot att prata om en värdig förändring som rör sig väldigt snabbt, där man aldrig får stå riktigt still. Jag tänkte också då faktiskt berätta lite grann om den bok som jag och Kjell Nordström skriver just nu, som kommer ut i augusti. Där vi just försöker ställa oss frågan, hur kan man ta vara på möjligheterna? Också av en värld som förändras med oro i vår omvärld, pandemi, klimatutmaning och så vidare. Allt detta pratar vi om den 20 maj. Ses då!